Hej allihopa, Sten heter jag och nu inför lovet så har jag tre riktigt bra boktips till er. Temat den här gången är poesi och den första boken jag vill rekommendera det är en gammal klassiker, Den okände Keats. Och det här är olika dikter och sonetter översatta från engelska till svenska. En klassiker men väldigt vackra dikter. Den andra, också väldigt känd vid det här laget, förmodligen den som är mest känd framförallt digitalt via Instagram. Det är Rupi Kaurs Milk and Honey. Den finns även översatt på svenska, Mjölk och honung. Uppdelade i olika delar som handlar specifikt om olika ämnen. Väldigt, väldigt populär, väldigt fina dikter. Vissa är väldigt långa, vissa är väldigt korta. Väldigt lämpligt, man kan välja själv. Den sista, tredje boken är Kimberly Ahlströms 121 tidlösa dikter, en riktig favorit för mig som både gillar söder och norr. Man känner sig definitivt hemma om man har tillbringat några år uppe i Norrland. Så väldigt, väldigt fina dikter även i den här. Det jag tycker är så bra med alla de här tre böckerna är att man kan läsa en dikt, man kan läsa 10 dikter, man kan välja att läsa de långa eller korta. Oavsett så hittar man någonting som man tycker är väldigt, väldigt fint. Det var mitt tips. Ha ett riktigt fint läsår.